När vi trutsar rätt och slatt. Det specifika är att du är stel. Och vi är välkommen in och tryna rätt. Om du är han och hon, konkav eller konvex, är prostja tröja 10 och 6. Är du till stortläga eller till allvara, så verar du nog inte helt perplex. Bippare, eller gå och stippare, så är du vit och tryg till sex. Vi duxar positivt, du kan säga kvar du vill. Och när vi bränner skoda unga ex. Shaka laka laka la, ödlopa ta. Betryga tio sex så flott. Att felax ända mal, vi löjv och sal. Jag här är stottlig och är så gott. Svarte,